Det är tisdag och en högtidens dag. Jag sitter nämligen med Pierre Mellström som sitter på Handelsbanken i Holland som rådgivare. Väldigt kul att se er igen, Pierre. Jag tror inte vi har sett sen börslunch stordagar. Nej, det är väldigt kul att se dig också. Det är på tiden. Ja, verkligen. Och du, när vi såg senast, då var du framförallt analytiker. Mycket fokus på småbolag. Och sen dess har du gått från sell side till buy side. Berätta, vad gör du för någonting nu för tiden? Precis, så jag sitter i Holland på en av Handelsbankens dotterföretag som heter Optimix och agerar som rådgivare då till Europas småbolag, en fond som fokuserar på hela Europa, små och medelstora företag som är innovativa och växande. Och ja, det är himla roligt jobb, måste jag säga. Och jag minns ju dig som en gärna grotta lite extra i siffrorna och vara en riktig stockpicker. Är det så du jobbar nu också? Vad letar ni efter till typ av bolag? Det stämmer bra. Det finns kanske 20 teman där någonstans som alla liksom, kan vara digitalisering eller demografi. Liksom olika saker som kan identifiera någon slags strukturell tillväxt. Så vi letar i de olika fickorna. Och sen också med ett hållbarhetsfokus. Fonden är svanenmärkt. Ja. Och sen som du säger, jag tittar mycket på siffrorna. Så att när man liksom hade 1200 bolag och stå och gräva bland så började man ju med de som hade finast vinsttrender och sånt där. Så att man visste kanske var man skulle börja undersöka. Så det har varit väldigt busy år. Jag har varit strax över ett år har varit i den tjänsten. Och det har varit fullt upp men väldigt roligt. Ja, det har ju varit ett fullständigt bisarrt börsår som det kommer skrivas böcker om, är jag ganska övertygad om. Och frågan är hur man ska se på börsen. Jag då, som du vet, jag är ju alltid lite så här små skeptisk till det mesta. Och jag tycker mig ändå se ganska många signaler som tenderar att vi kanske har nått någon form av topp. Precis innan jag gick in i det här samtalet så såg jag att Malou von Sivers efter 10, där skulle man prata om hur man blir en vinnare på börsen och så vidare. Det är givetvis anekdotisk bevisföring, men ändå så finns det signaler där ute. Hur resonerar ni? Jag misstänker att ni behöver en ganska stor andel aktier i era portföljer. Det stämmer bra. Så vi måste vara investerade i alla fall. Men fördelen då med att vara en aktiv investerare, man kan ändå leta efter bra investeringscase. Och har man liksom över 1000 bolag att välja bland, så kommer man hitta en del som man tycker är intressanta. Sen kan man hålla med att börsen liksom, som helhet är ju lite dyrare än vad den varit historiskt. Men jag tror också att det kommer faktiskt att vi ser en strukturell medvind på det sättet att fler och fler människor hittar aktier. Även om liksom GameStop-events och den typen av saker har varit kanske destruktivt på sina sätt, så tror jag också i allmänhet att i Sverige har vi en stark aktie- och fondspararkultur, men det finns inte i till exempel Tyskland eller Nederländerna. Och de har ju börjat lära sig nu att de får inga pengar på bankkontot. Jag tror fler och fler kommer förstå att de måste investera sina pengar. Sen, som vi alla vet, när vi precis börjar investera så kanske vi inte är den bästa investeraren. Utan man får liksom får några läxor och så blir man förhoppningsvis bättre med tiden. Och vad säger du annars? Alltså, det har ju varit så ofattbart snabba rörelser på sina håll, kan jag tycka. Och GameStop är ju bara liksom en extrem variant. Men man ser ändå i hybrid etablerade aktier, tycker jag att man ser enorma rörelser både upp och ner och beroende på nyheter. Så vi kanske inte riktigt vana vid den typen av volatilitet i enskilda aktier. Nej. Hur ser du på det här med liksom, jag uppfattar det som att marknaden blir allt mer kortsiktigt för varje dag som går i princip. Håller du med om det? Ja, jag håller med om det och jag tycker liksom att det var en av de stora skillnaderna när man går från sell side till buy side, var liksom när man utsattes för mycket brus, det är på det sättet att det är så många som säger gör det här, gör det här, gör det här. Och jag tror också att marknaden blir liksom innovativ på det sättet, så det kan komma liksom någon investment bank kommer med basket. This is a stay at home basket. Och då köper man bara en ETF, så får man liksom bara korg med aktierna och så får du liksom världens slag åt olika typer. Och så tittar man då på börsen och försöker slå någon slags index, så kan det vara väldigt smärtsamt när man ser de här starka rörelserna. Och då är det så lätt att frestelsen att ge in till det där bruset. Mm. Men egentligen tänker man tillbaka på typ november när vi hade vaccinnyheterna. Det var kanske bättre igen än att köpa Embracer än att köpa något, liksom en reseaktie. Men den var ju liksom inte i stil då, för att då var det som att ingen skulle spela dataspel längre och då skulle vi bara resa istället.
Men finns det inte en risk att de här snabba rörelserna, och det är ju mycket liksom så kallat passiva flöden, att det blir en återkommande risk och liksom en återkommande risk för högre volatilitet? För den rörelsen vi såg som sagt 9 november, den var ju saknade ju motstycke att på så kort tid så är sådana spreadar som vi gjorde. Och jag menar, det kan ju lika bra, så nu är 70% vaccinerade, nu har vi nått den siffran, då säger det bara pang, och så är det liksom går täckt ner med 50% för att några flöden vänder hit eller dit. Det är liksom inte en risk man ändå måste ha på något sätt i beaktande. Det är, liksom, det är lätt att ska se långsiktigt, men de finns ju. Precis. Ja, jag tror tyvärr att det är någon slags strukturell trend som är här för att stanna också ur det perspektivet, om man tänker på att mycket passiva pengar har liksom inte en åsikt på vad som är billigt eller dyrt. Olika algoritmer som handlar liksom på momentum. Men också kanske småsparare som liksom jagar olika saker som är heta för stunden och kanske gärna inte tänker så långsiktigt i sina placeringar. Allt det här liksom kommer ihop till en stor gegga som skapar volatilitet. Men det är också det som skapar möjligheter för de som kan ha is i magen, tror jag. Så det är ett tvåeggat svärd på något sätt. Och du nämnde där att Embracer kanske har varit det bästa man skulle ha köpt där när den här sektorrotationen, den här rekordsnabba sektorrotationen kom i november. Just det. En annan aktie som jag nästan har missat att han har tappat så mycket i år, det är BHG, som var ju liksom den här klassiska coronavinnaren. Jag tror den är ner 25% i år. Jag vet inte hur jag kan ha missat det, men där har du ju en rörelse som jag inte riktigt förstår, om det liksom är sektorrotation eller liksom bara nya flöden, eller har jag missat någon nyhet? Ja, visst är det intressant. Jag håller med att tittar man på liksom vinsttrenden för den aktien, så har den gått jättefint. Och priset har inte hängt med. Och då kan man ju bara spekulera. Möjligtvis är det för att folk vet att de hade väldigt fördelaktig vår förra året. Och nu kommer det in i jämförelsetalen. Och då rent optiskt kommer det se ut som att tillväxten kommer ner. Och att det blir mindre intressant. Och då letar man liksom efter på annat håll. Jag vet inte om det är lite liknande. Man ser också i kanske en aktie som Stillfront. Som också kommer ha liksom väldigt tuffa jämförelsetal mot första lockdown. Men det kan vara så just den här kortsiktighet mot långsiktighet. Om man vågar acceptera lite kortsiktig volatilitet återigen, så kanske man ändå långsiktigt kan hitta en aktie som har en förmåga att växa uthålligt i många år framöver. Och nu får man den på kanske lite rabatt. För om man tittar på BHG och den nedgången. Jag hade kanske förstått den rörelsen om samtliga så kallade coronavinnare var ner med 25%. Jag menar, vi har sett massa liknande case som inte har rört sig på det sättet. Så att det känns som att den är isolerad. Men hur som helst, vi kan diskutera börsens värderingar och så vidare hur mycket som helst. Men du har lovat mig att du ska ta fram 3 aktier som med låga multiplar. Och jag var ställd tveksam till om det fanns där ute. Men du har lovat mig det. Eftersom du tittar på europeiska bolag, så är det där vi fokuserar. Vi börjar med en tysk, tänkte jag. Ja, Varta, precis. Yeah. Batteriföretag. Det har vi kanske inte lägst multiplar, men okay. det finns en spin. Det finns en spin på varför multiplarna kanske är lägre. För redan fallerat liksom. Nej, men här är ett jättebra exempel på kortsiktighet mot långsiktighet. För att du har Varta, kanske man känner igen på vanliga konsumentbatterier. Men vad de verkligen liksom gjort att aktien har varit en riktig vinnare de senaste åren har varit för att de kunnat rampa upp sin produktion för mikrobatterier väldigt snabbt. Så saker som går in i trådlösa hörlurar växer ju som tusan. Det är tunnelbanan, nästan alla har det nu för tiden. En annan grej har varit hörapparater, har de varit väldigt starka inom. Sen vad som händer är att de växte 50% organiskt förra året, alltså 2020 på det här. Och nu 2021 så guidar man för att växa kanske 9% eller 10%. Och då tycker marknaden att om du har en prisgraf på den är väldigt volatil. Då tycker marknaden att nu är det X-growth. Exakt. Men vad som är jättespännande, tror jag, om man vågar vara lite långsiktig, är att de håller också på att utveckla produktion för lite större batterier som heter 21700. Det är den typen av batterier som till exempel finns i en Model 3, alltså Tesla. Du kan använda den typen av batteri till lite vad som helst, batterilagring eller sådär. Och då sa de på sitt conference call förra veckan att den har en unique feature. Ja. Och då blev jag nyfiken vad det innebär och gick in på deras hemsida, tittade på vilka jobb på deras karriärsida, så ser man, och då nämnde de liksom lite att det för heavy duty vehicles eller liksom tunga fordon. Då kan man ju misstänka att
möjligtvis så har batteriet någon slags förmåga att ta ut värme bättre. Och även gruvindustrin och den typen av tunga fordon vill ju också elektrifiera. Så då kan man hitta en nisch där man kan liksom, som man kan servera dem. Och de kommer få upp sin pilotlina för den här produktionen av den nya batteritypen redan i Q4 i år. Och sen om det funkar när man liksom skruvar på maskinerna, och det kommer att vara en helt automatisk produktion nästan till. Så att du kan producera i Europa. Och då kommer det här sedan rampa upp under 2022-2023. Och det som är intressant är då att det är ingen analytiker som har köpt på den här aktien. Och det är ingen som har tagit med det här i estimaten. Och räknar man bara lite back of the envelope. Varje gigawattimme som de bygger i produktion på det här lägger till ungefär 10% på sales. Och det är ingen omöjlighet att över tid liksom ha 10 gigawattimmar kan man tycka. Vilket i så fall skulle innebära att bolaget är dubbelt så stort. Så att då är det kanske 15-16 gånger EBIT plus den här optionen då, som jag inte tror har nollvärde. De fick 300 miljoner euro av Europeiska kommissionen för att utveckla det här batteriet. Och jag tror det kan komma lite spännande nyheter från dem. Men kortsiktigt kan det vara liksom jättejobbigt, för att nu är det liksom mikrobatterierna och de har inte lika hett som förut. Och det är lite intressant. Vad du sa, att de guidade för 10-20% tillväxt i år? Ja, 10%. Exakt, inte så att de krymper heller. Nej. Alltså det är ju fortfarande i min värld en hygglig tillväxt. Och, alltså vi har ju sett massa bolag som har fullständigt fenomenal tillväxt. 20-30-40-50%. Men jag tror de flesta inser att det är liksom inte uthålligt att ha i all framtid. Och frågan är, det här visar ju lite grann ändå liksom risken med när du går från en jättehög tillväxt till en bra tillväxt. Eller hur? Ja, exakt. Och speciellt i den här branschen där du kanske producerar någonting och som vi minns från Fingerprint Cards back in the days. Men liksom att när du har, om du är först på bollen, då kan du få liksom en väldigt stark tillväxt och väldigt hög marginal. Sen kommer ju det att bjuda in konkurrenter. Ja. Och då blir det liksom lite svårare att växa, för även om marknaden underliggande för mikrobatteri fortfarande växer 20-30%, så kommer de nu behöva dela det med Samsung och andra som ger sig in i det här. Ja, intressant. Vi hoppar över till de brittiska öarna, och där har du två aktier. Den första är Marlow. Ja. Är det ett säkerhetsbolag? Kan man kalla det för det? Ja, det skulle man kunna säga. Så de gör olika typer av saker, så att det kan vara att De har inspektörer som kollar att du har din brandsäkerhet är up to date, eller att vattenkvaliteten i din byggnad är bra nog, eller att luftkvaliteten är bra nog. Och då kan de liksom, jag tror, skulle jag jämföra med något svenskt bolag, säg något Instalco eller Bravida, som du kan köpa liksom olika små firmer i olika städer runt om i UK där de opererar, och liksom få de här tjänsterna. Och då kan du sen få försäljningssynergier, för att om någon kolla vattnet, så kan du säga, hör, ska vi kolla att brandsäkerheten är bra också. Så kan du liksom bara, om du är en fastighetsskötare, så har du bara en bil som liksom sköter rubbet, och det är ganska skönt. Och det här är en reglerad marknad, så det är så gott som recurring revenues nästan, och det växer underliggande med kanske 5-7%. Men sen så i och med att de kan förvärva olika, och liksom, så kan de växa på det sättet, och så kan de få upp utnyttjandegraden på de här inspektörerna, så att marginalerna går upp. De hade en CMD nu här om veckan där de sa att de siktar på 100 miljoner EBITDA om 3 år. Bolaget har ett EV på kanske 500 miljoner. Så att, där tycker jag, om man vill ha en 3-årshorisont, ett väldigt intressant bolag. Och du nämnde Instalco. Men också tillväxtmässigt. Och Instalco som du nämnde pratar vi ganska mycket om här hemma i Sverige. Populär aktie, hög värdering och fantastiskt bra. Hur står sig det här bolaget, den här aktien, mot exempelvis Instalco, men bara som ett referens? Ja, men alltså det här är ett mindre bolag än Instalco, så på det sättet är det fortfarande lite enklare för dem att växa via. Sen Instalco är mer på elektriska sidan. Ja, men värderingsmässigt, det var kanske framåtblickande vinst kanske inte allt för annorlunda, utan det kommer ju då från att värderingen blir lägre om man vågar titta några år ut på att de kan liksom dubbla sin försäljning på 3 år. Ja. Men Instalco är också bra. Ja, ja, absolut. Det går inte att förneka. Och sen hoppar vi över någonting som ligger oss nära hjärtat. Finanskonsulter. Eller hur? Och det är också brittiska Alfa FMC. Precis. Vi har rätt. Visst är det, de hjälper väl asset management och förvaltare och lite allt möjligt. Helt korrekt. Och det här är en grej av att börsen har gått upp innebär att alla kapitalförvaltare har mer pengar. Samtidigt har det liksom en viss lagom prispress på liksom avgifter och sånt, som gör att man måste ändå tänka på sin business och försöka operera effektivt.
Och de hjälper bolag, så att de har, jag tror 17 av de 20 största kapitalförvaltarna i världen använder dem. Och de har haft en ganska fin track record, de har vuxit tvåsiffrigt, blev lite av ett lite skutt vid 2020 där man inte riktigt kom upp till det, men ganska goda förutsättningar till att växa tvåsiffrigt även framåt. Och det här handlas nu till 10,5 gånger EBIT. Nu behöver vi komma ner till dem. För där kan man tänka sig att de använder den nettokassan för att göra lite kompletterande förvärv, antingen för att växa geografiskt eller hitta olika specialister. Och förutom att AUM växer, så har det också att det blir mer och mer liksom, till exempel hållbarhet i megatrender, och det ska alla fondbolag också anpassa sig till. Så då kanske man behöver liksom lite tips på hur man ska tänka på den biten. Så de har en CMD imorgon, tror jag, så den kan vara intressant att titta lite på. Perfekt. Och som sagt, det ligger väl, har du någon erfarenhet av dem själv? Nej, vi använder dem inte. Okay. Men ja, de har nog sina fördelar på sätt och vis. Men vi fick ändå med en värdering som kändes lite lägre. Ja, jag tror man får liksom lite av en rabatt, för att det är inget stort bolag där heller. Och det är inte världens likviditet i den aktien. Ja, men superspännande. Det här var en vansinnigt rolig start på tisdagen, tycker jag. Eller hur? Ja. Det tycker jag vi gör om. Och förhoppningsvis får vi ses på riktigt snart. Det säger jag till alla. Ja, det hoppas jag. Jag blir lite extra mycket dig faktiskt. Tack. Sköt om det, Pierre. Och ha det så bra nere i Holland. Tack så jättemycket, Jesper. Ha det toppen. Bra. Vi hörs. Hej.